Så här år så ökar risken för viltolyckor på vägarna. Vi ska därför få veta hur man kan försöka att undvika att köra på älgar, rådjur och andra djur. Och dessutom ska vi få veta vilka skyldigheter vi har om det sker. Det är Caroline Drabe, vd på Riksförbundet M Sverige, som ger oss den här informationen. Välkommen till oss. Hej, tack. Ska vi börja med det? Varför ökar viltolyckorna just så här års? Så här års är det brunsttid för älgar och rådjur. Och då ger sig de ut på fria stråt. Och då rör de sig mycket mer i naturen. Mm. Dessutom är det ju så att vi människor rör oss i naturen så här års. Hur många har inte varit ute och plockat svamp i år? Och jakten börjar. Och det gör att när vi är ute i skogen som människor, då är vi ute i deras habitat. Så då ökar det rörelsen. Mm. Och sen blir det dessutom svårare för oss bilister att se djuren när det blir mörkt. Mm. Mm. Vi har med oss siffror som visar på den ökande trenden med viltolyckor. Och då har vi startat 2015 och fram till 2022, där vi landade på knappt 62 000 olyckor, så är det nästan en 40-procentig ökning. Mm. Är det anledningarna som du räknade upp som ligger bakom här? Ja, sen så ökar stammarna. För några decennier sedan så hade vi inte vildsvin och hjort i så mycket i Sverige som vi har nu. Rådjursstammen har också ökat ganska ordentligt. Och sen ökar trafiken. Men tittar man på förhållandet så ökar viltolyckorna mycket mer. Och det börjar bli Sveriges vanligaste trafikolycka. Mm. Ja, så mer vilt. Mer vilt. Och hjorten tränger bort älgen också. Men det ska vi inte prata om nu. Det är bara det man de har varit ganska konstanta älgarna. Eller älgolyckorna. Mm. Hur ska man då göra för att inte hamna i en olyckssituation? Du har hjälpt oss med några punkter här som vi kan titta på. Så kan vi gå igenom dem. Hur man minskar risken att krocka med vilt. Mm. Vi börjar med hastigheten. Ja, alltså det är som alltid att du behöver anpassa hastigheten för det läget som råder. Eller hur? På väglag och också hur mörkt, hur mycket du kan se, tänker jag. Det är jätteviktigt. Mm. Och sen är det ju så att vi har byggt jättemycket viltstängsel i Sverige. Så man behöver vara extra försiktig där det inte är viltstängsel. Sen ska man ha klart för sig att en tillräckligt motiverad älg kan ta sig över viltstängslet. Vill djuren över vägen av brunst eller annat, då tar de sig över vägen. Och därför så gäller det att vara försiktig. Jag har faktiskt mött en älg på en motorväg på E4 en gång som kom springande i mörkret. Ja, det är inte roligt. Nej, det var det inte. Och den krockade. Det var en annan bil som krockade. Och älgarna är ju det är de värsta olyckorna. Ja. De är riktigt farliga. Men sen tänker jag också att man behöver inte bara titta rakt fram. Man måste ha koll på sidorna. När djuren springer ut. Alltså försöka att bredda sitt synfält. Mm. Så. Och sen hur gör du själv när du är ute och, vi körde hem i söndags faktiskt från Stockholm till Uppsala. Körde lite mindre vägar på slutet. Mm. Och det var en räv och två harar och en katt som passerade över vägen. Och då gäller det, man kan också tänka att det inte faktiskt blända av för tidigt. Utan att faktiskt jobba med helljuset så att du ser ordentligt. Så att du verkligen kan titta ut i vägkanten. Mm. Mm. Sen är det där med gryning och skymning. Alltså då rör sig djuren mest, så då är det jätteviktigt. Och sen tänker jag att det allra viktigaste är det här att de här varningsskyltarna, oftast med älgar på, eller hur? Mm. De står ju där av en särskild anledning. Ofta står de där viltstängsel upphör. Och då är det ju, om inte älgen är så dristig så han vill hoppa över, så försöker han gå runt, eller hur? För över vägen vill de, som du sa, på motorvägen. Eller att de står där för att man ser att här är det ett stråk där djuren rör sig. Mm. Mm. Du, om man då kör på ett djur, det kan ju vara att man touchar den eller att det blir ännu, det kanske blir stora skador på bilen. Vad har man för skyldigheter när man kör på ett vilt? Jag tänker att när man alltså kör på ett vilt, innan man gör det så ska man, och det tycker jag är jätteviktigt, att det här är så svårt, men de mindre djuren, om vi pratar rådjur och mindre djur, då ska man faktiskt inte väja eller bromsa. För då kan man åstadkomma en större olycka. Komma in i träd eller komma över på nästa sida vägen. Det är ju inte naturligt för oss som förare att köra på. Eller bromsa så kommer nästa bil och kör på precis. Den i baken. Ja, precis. Om du ser den där älgen. Älgen är jättestor. Mm. Om du inte går att undvika älgen, alltså då måste du bromsa. För den är, alltså, älgen skadar dig och bilen. Mm. Då måste man sikta på bakbenen. För du vill inte ha in bogen och kronan in i kuben. Ja, men kolla där när det kommer så där rakt över vägen. Och det här är jättesvårt att ha sinnesnärvaro. Men om det här ändå händer, då är det några saker som är jätteviktigt. Det ena är att du självklart ska stanna. Mm. Stanna säkert, som vid alla olyckor. Varningsblinkers, varningstriangel, så, ut. Har du krockat med ett vildsvin så kör lite längre. Okay. För det kan vara lite ilsket, om man uttrycker sig så. Ja.
Sen är du faktiskt, och ni sa det, du är skyldig att ringa 112 och anmäla det här. Mm. Det är inte, ja, de här djuren, precis. Vilka djur handlar det om? Det här handlar om de stora djuren. De vanligaste för oss är ju rådjur och älg som vi möter, men det är också hjortar. Vi pratar vildsvin, vi pratar statens vilt kan vi säga. Vargar, björnar, lodjur, örnar. De är inte så ofta, det är ju rådjur och älg ofta i det här sammanhanget. Och sen är man faktiskt också skyldig om man krockar med ren. Det är inte vilt, men den är, du är anmälningspliktig även på om du krockar med ren i norra Sverige. Och det är 112 man ringer alltså? Du ringer 112. Och varför ska man då göra det här? Det är inte olagligt att krocka med ett djur. Det är viktigt att komma ihåg. Men du ska anmäla det därför att djuren inte ska lida. Mm. Därför att då kan polisen skicka ut jägare som tar hand om djuret har dött. Eller på eftersök för att hämta djuret. Och därför så måste du också markera var djuret försvann. Mm. Och då är det viktigt att komma ihåg att det var det försvann in i skogen. Mm. Eller att sätta upp en viltremsa. Det kan du få många organisationer. Eller också så kan du sätta upp en plastpåse eller någonting. Mm. Och det ska vara där det försvann, inte varifrån det kom. Och det gäller att ha kvar det, ha klart man, för sig det huvudet. Ja. Man ska anmäla direkt också, du ska inte anmäla, vänta. Du har, för då... du har 4 timmar på att anmäla. Ja, just det. Ja. Men alltså, om du inte gör det så kan du få dagsböter på det här. Mm. Och dessutom blir det knivigt med försäkringsbolagen. Mm. Och framförallt ska vi såklart ta hand om djuren, men... Mm. Värt att komma ihåg att det kan stå en dyrt också. Det kan stå om dyrt, man inte anmäler. Och anmälningsplikten handlar väldigt mycket om att djuren ska slippa lida. Ja, tack så mycket.